som man brukar sjunga för, med jubelrop hälsar vi dig välkommen. Så var det med Josafat, kung Josafat i, hur kan vi inte hålla ner efterklangen lite ett ögonblick här. Josafat, han skulle ut och försöka försvara Israel. Och fienderna kom och tågade emot dem. Ryck bort stödlösningen, hörde, så blir det bra. Ryck bort det bara. Så ja. Och fienden var ju väldigt övermäktig. Det var kolossalt många fler än Israels barn var. Och det var två olika grupper av fiender, olika nationer, olika härar som tågade emot Josafat. Nu var goda råd dyra. Nu måste vi slipa svärden och... Nej, han ställde upp lovsångarna framför den utrustade herren i högtidsskrud och så sjöng de: tacka Herren för han är god, för hans nåd varar i evighet. Det sjöng de. Och så tågade de framåt mot fienden, och fienden skakade på huvudet. Nu ska vi hugga huvudet av allihopa här, vi har slarvsiltal då. Men då lät Herren ett angrepp ske bakifrån. Halleluja. På fienderna, och de blev alla slagna. Lovsången är en väldig kraft. Ja. Och nu, även om det inte är några riktiga lovsångar här idag, så är kraften finns där i sången och i upphöjandet av Gud. Amen. Hela tiden, utan det är ju som de säger i England, sunny intervals, soliga intervaller. I Sverige här säger vi växlande molnighet. Vi borde skämmas. Soliga intervaller är det. Och ibland är det du och ibland är det moln. Det är fullbordat. Han har din seger. Den svarte bruden är Jesus är Herre. Och halleluja, bruden står upp i evighet av värld. Det är fullbordat, han för din seger. Satan är besegrad. Den svarte bruden är Jesus är Herre. Och halleluja, bruden står upp i evighet av Hallelujah, hallelujah, we praise thy name, Lord. Hallelujah, hallelujah.
det är fullbordat. Man har vunnit seger. Utan mig det ser. Svarten brinner att Jesus är här. Och han är livet i vatten. Och hans konung i evighet han är. Vi tar det igår. Halleluja. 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 Vi prisar dig, Gud. Amen. Halleluja. Det är rätt bra. Så är det allvarliga bönämnen, så har vi en allvarlig Gud som säger ja. Ja. Amen. Amen. Tack för lov. Så här är det man inte ser upp. Nu kommer vi. Herren, Herren. Dopförrättning borta i Rösjön en gång, och det var en dopkandidat. Det var sommar och alla var ute i förskingringen borta, men den här kära syster, tror jag det var, hon ville bli döpt. Så vi hade dopförrättning och vi hade ingen musik med oss, inga lovsångare och ingenting. Och så när de steg ut i vattnet så tänkte jag, jo, men man brukar ju sjunga också när man döper människor till Jesus. Så jag tänkte, vad ska vi sjunga för någonting? Och då tog jag den här. På stranden oförberett. Men nu sjunger vi den tillsammans. Seger, seger, seger till Guds folk. Amen. Ja. Ingenting kan hindra oss, seger till Guds folk. Amen.
Amen. Tack och lov.